Hej allihopa! Idag så ska vi ut på tur på fjället. Det är redan svinkallt här. Jag hoppas att det ska bli lite varmare i solen nu när man får röra på sig. Så vi kommer börja med att åka upp till toppstugan. Till Andersborg, va? Jag vet inte riktigt. Nej, okej. Okay. Vi ska i alla fall till toppstugan och då ska vi åka i sån här vässeltrafik. Vissa sitter inne i vässlan och vissa får dras med. Så vi får se. Det här är vår utrustning. Jag har ett par klassiska turskidor. Vissa har så här längdskidor och sen någon kör den här klassiska urskidiska skidan. Den är dock lite jobbigare. Den är ålderdomliga. Jag kan inte den tekniken riktigt, men ja. Nej. Vad skulle ni åka turskidor på? Åker ni på de här klassikerna? Kör ni de här lite mer snabba? Eller turskidor? Nästa gång vi ses så ses vi i toppstugan. Boom! Starka nypor. Jag har 3-4 lager på mig. Uppe på och 2 lager nere på. Så har jag ett par riktigt sköna pixar. Vad har du på dig? Hängaren. Vad har du på dig? Jag har på mina skitkläder. Hur många lager har du? 2 på benen och 3 på ögonen. Räcker det? Jag har också det. Får vi se. Pro, drönare, kameror. Vad är syftet med såna här turer? Och så liksom få röra på sig. Mitt syfte är bara att dokumentera, filma, njuta, vlogga, käka lunch på fjället. Ölkorv? Har du ölkorv med? Ja, jag har ingen öl här. Okej. Okay. Vilken tur att jag tog med mig ölkorv i alla fall. Ja, det är skönt. Det är för det första ett sponsrat samarbete med Ballerina. Nej, det är inte sponsrat. Det är en annan fika. Men det är sponsrat av Göteborgs Kex. Var inte Coop? Coop. Ja, det blir ett sponsrat samarbete med Coop och Ica också. Det är ett Coop. Vi har just ätit våra mackor nu på vår dessert. Vi ska äta Ballerina Choco. Vilken är er favorit av Ballerina? Är den här, vad heter de här? Original. Nej, original. Singoalla. Det blir inga ballerina. De här är min favorit. Vilken är din favorit? Jag tycker det var kul att se mer av ballerina och sponsrade samarbeten. Kommentera gärna här nere. Ge oss även en like. Och om ni inte prenumererar redan så gör det. Boom! Oh.
Oh shit! Oh jävlar! Åka skor! Det är bara ner för nu. Oh shit. Oh shit. Vilken jävla vurpa. Fy fan. Jag dök rätt i sjön. Den där skidan fast i det här. Så jag bara kockar på den så bara dök jag med huvudet före. Aj. Nej, för fan vad nog. Jag orkar inte längre. Tycker det var kul, vill se mera skidåkning. Förklara lite i kommentarerna vad ni åker på. Och like gärna den här filmen. Och om ni inte tycker att det här är kul så skit i det. Men om ni inte redan gör det så prenumerera.